Så där, det jag ska göra är att jag ska rita två stycken grafer och bestämma skärningspunkterna mellan graferna. Så jag går tillbaks här, graf F eller till menyval 5, och så tar jag bort eventuella funktioner som jag redan har. Så där. Och så sätter jag in den första funktionen, 2x adderat med 1. Och den andra då, x upphöjt till 2 minus 2. Så där. Och så sen så väljer jag vilket område jag ska ta och rita upp det här. Shift, view window, och så väljer jag mitt standardfönster så där. Och så väljer jag draw. Så där. Och då ser jag två stycken skärningspunkter. Och de här skärningspunkterna, de får jag fram genom att trycka shift, G-solve. Och så väljer jag något som heter intersect. Så. Då får jag den första skärningspunkten. Så svar. Skärningspunkterna. Är. X-värdet minus 1. Y-värdet minus 1. Och för att få den andra skärningspunkten så trycker jag bara pil till höger. Och då får jag den andra. Så och här då. Och den andra 3, 7. Sådär.